Halli hallå kära tittare, oj oj oj, tänker ni Oskar stå ensam? Ja det stämmer för att Farah har redan tagit semester. Och jag ska också snart ta semester, eller vad fan, jag tar semester nu. Och jag tänker att vi måste avsluta på topp. Och därför har jag och Farah satt ihop en liten recap på det absolut bästa vi har gjort tillsammans. Bad dig ta med nycklarna, hur ska vi nu komma härifrån? Jag vet, börja sluta med mig. Jag är värre, nej jag vet inte, du hatar mig. Jag vet inte, du hatar mig. Bara rör inte mig, jag är äcklig. Jag vill inte ha djur, jag vill aldrig köpa en katt, hund eller något annat djur. Häst. Nej. En liten minigris. En liten undulat. Nej. Papegoja. Nej. Två myror. Nej. Silverfiskar i badrummet. Nej. Allt hamnar i en gryta ändå. Jag tar nästa runda. Det här är nästa runda. Fan, jag ska bara ha vatten tack. Alltså det börjar bli för mycket. Jag bjuder! Du ska ha shot, du ska ha shot, du också, du där på jag ska ha shot. Du ska också ha shot. Nu är det inte något som jag och Farah har gjort, utan det är faktiskt något som ni tittare har gjort. Ni har följt oss, ni har stöttat oss, ni har spridit våra filmer och ni har bara helt enkelt varit väldigt, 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 väldigt underbara. Vi ses i höst såklart och kommentera gärna här nedan vad ni vill att jag och Farah ska göra i framtiden. Och glöm självklart inte att ni kan kolla på alla våra videos i playlisten, någonstans här runt omkring mig.